Då är det vittnesför med både Pettersson och åberopat av Anatoli Pettersson, och det är advokat Halmstedt som inleder förhöret. Varsågod. Tack så mycket. Hej Body. Hej, hej. Hej igen. Ja, du vet ju varför du är åberopad som vittne. Det beror på att du känner Anatoli. Stämmer. Så jag tänker att du kan börja med att berätta hur du känner Anatoli. Det är genom seglingsverksamheten på Långe Jolly Club, där vi då träffades. Jag var en hade ledarskaps situation i förhållande till Anatoli, och sen trivdes vi väldigt bra tillsammans och passade väl ihop vad gäller humor och till del läsintressen. Det är väl ungefär så, ja. När i tiden var det som Anatoli började på den här seglingsverksamheten? Ja, jag har kontrollerat det med hans farfar, för jag har inte någon exakt uppgift, och han har varit vid ungefär 5-6 års åldern när vi träffades. Just det. Och sen så har ni ju då träffats där på Jolleklubben då. Det var ganska regelbundet, och även utanför den gemenskapen, det vill säga kaffestunder och ja, överhuvudtaget lite naturligt umgänge. Så att ni umgåtts också som vänner, eller om man ska kalla det? Det kan vi gott säga, det tillstår jag gärna. Så att då förstår jag det som att du har uppfattat att du har en god kännedom om Anatoli? Ja, så vitt man någonsin kan lära känna oss människor, så känner jag det så. Mm. Jag tänkte, du kanske kan börja med att berätta vad du känner till om Anatolis bakgrund. Ja, den där delen känner jag till, eftersom jag har varit ganska mycket i det dåvarande Sovjetunionen, numera Ryssland, och eländet på Kolalvön när det gäller ärftliga belastningar och miljöbelastningar även. Och det är inte för någon särskilt lustig uppväxt under de förhållandena. Och det består väl till del även idag. Men du vet att han blev placerad på ett barnhem, som jag förstår det, till exempel? Ja, och där har vi ju via massmedia, svensk massmedia, sett en del inslag hur kompakt eländet är fortfarande där. Känner du till någonting om Anatolis biologiska föräldrar? Nej, gör jag inte. Och vi har inte, Anatoli och jag har inte pratat om det där. Mer än just det du frågar om, det här allmänna. Mm. Så att jag har inga detaljer. Okej. Kan du berätta lite mer om hur du har uppfattat Anatoli, hur han är som person? Ja, vi har ju trivs väldigt bra tillsammans. Det finns jag nämnde här tidigare, läsintresset och överhuvudtaget som samtalspartner. Humorn har tangerat min humor, och har jag sett honom som en fin kille alltså. Och nu bortser jag från alla de hemska händelserna här. Och det är ju det du har fått svar på nu. Jag tänker på de kontakterna som du har haft med Anatoli, så har det varit liksom, du har bara fått se hans positiva sidor, eller vad man ska säga. Ja, det, jag har inte sett någonting som liknar det som vi nu är här för. Utan det är en sån här som på
lite temperamentsutbrott som egentligen är förklarliga. Mm. Han har lite hett temperament om man ska kalla det. Ja, jag har sett lite av det men inte besvärats av det utan har tolkat det som naturliga delar i en människas sätt att vara. Det har ju framkommit under den här förhandlingen att Anatol att han inte alltid talar sanning. Ja. Är det någonting som du har någon upplevelse av? Jag vill inte påstå detta direkt, men det är ju inte alltid man kan avgöra vad det är som är sanning. Det vet vi ju, vi som både juridiskt och på annat sätt, själv är jag ju, har jag bakgrunden i skolverksamhet, det vill säga lärarverksamhet, och vet hur komplicerat det är. Men för att avrunda mitt svar så vill jag säga att jag inte direkt har upplevt honom som en människa som har kommit med mytiska påstående. Men det är ju min upplevelse. Mm. Du, när du tänker på hur du känner, vad du känner till om Anatol som person, har du sett några sidor att han skulle vara liksom en person som vill andra människor illa eller skada andra människor? Nej, det är alltså, det var med ordvalet bestörtning som jag fick reda på vad som har hänt här. Jag har inte varit i närheten av detta som nu har inträffat. Jag har svårt att förstå den idag. Mm. Förvirring eller ja, vad det nu kan vara. Utifrån det du känner till om Anatol, har du sett några liksom, som tyder på att han skulle vilja liksom, bryta ner andra människor rent psykiskt och manipulera dem? Nej, det jag har absolut inte. Jag känner ju till alltså, från min miljö i skolan, den här ordningen, hierarkiska ordningen som råder bland ungdomar, men det har inte funnits ett uns av det där hos Anatoli, så som jag har bedömt. Ja. Jag tänker om du har varit jobbat som lärare, att du anser väl kanske att du har en viss erfarenhet av att bedöma ungdomar och... Ja, jag tror det eftersom jag har ganska framgångsrikt arbetat med ungdomar, inte bara på Jolleklubben utan just i skolan och med väldigt många extra engagemang också. Mm. Du, kände du Mikael, Anatolis far? Ja, så tillvida att under en... Ja, det var ju... Han fanns ju där som en väldigt fin pappa. Balanserad och lyssnande på Jolleklubben. Och gjorde mer än vad kanske andra gör som gärna pratar om vad de gör. Och jag har en väldigt fin bild av Mikael. Både som pappa och kamrat. Och det har jag fått konfirmerat även ifrån hans omgivning, kamratmiljö. Gjorde några iakttagelser när det gällde relationen mellan Anatoli och Mikael? Nej, det är så här i efterhand när man reflekterar över de här hemska händelserna så kommer det ju till mig att här fanns ju ett intellektuellt glapp dem emellan, så tillvida att Anatoli
kan jag föreställa mig, kände att han kunde hantera sin adoptivpappa. Då tänker du att Anatoli, att han hade liksom någon annan form av intellektuell läggning än Mikael då? Ja, det var mina erfarenheter efter att vi har umgåtts genom åren och talat väldigt brett kring humaniora överhuvudtaget. Mm. Anatoli, han hade ett intresse för liksom, ja, humaniora ämnen liksom. Ja. Definitivt då. Mycket rörlig och en väldigt intressant gosse så till vida. Mm. Och det var väl kanske inte intressen som han delade med Mikael då? Nej, jag har svårt att förstå det. Jag tror att inte det fanns någon överensstämmelse intellektuellt där. Mm. Men vi har ju andra. Vi människor är ju olika, så att hela livet handlar ju inte om det. Mm. Sen så, jag har bara några frågor till. Det gäller lite saker som har kommit upp här under förhandlingen. Det har nämnts någonting om att Anatoli skulle hamnat i någon form av konflikt eller så med ordföranden i Jolleklubben. Om du har någon kännedom om det? Jo, jag känner till detaljerna, men jag själv är i en pågående konflikt med kära ordföranden, och det har att göra med kanske vissa begränsningar som gäller, alltså rörligheten i ordförandens karaktär. Mer vill jag inte i. Okay. Ge av detaljer, men det kan väl rätten ana vad det i så fall kan röra sig om. Men den här ordföranden, den person som har kommit i konflikt med andra personer än Anatoli så att säga. Förlåt, en gång till. Den person som har hamnat i konflikt med andra personer än bara Anatoli. Ja, det är lätt, som jag sa, bland annat jag. Mm. Ja. Sen så har det nämnts någonting om en leksakssamling av bilar. Är det någonting som du har sett? Nej, ja, att det var en samling av bilar känner jag inte till, men jag har sett några bilar i Mikaels bostad där Anatoli befann sig eller bodde. Okej, så du såg inte samlingen, men du såg några av bilarna? Ja, i alla fall. Ja, just det. Och vi kände inte till att det var någon metod i att samla på de här bilarna. Ja, då. Okej, ja. Det var en fråga, avslutande fråga här. Känner du till någonting om att Anatoli ska ha någon, något anlag för ärftlig sjukdom? I sammanhanget med den numera avdöde fine vännen för mig och för Anatoli, rådmannen Lars Olof Jansén, så gjorde han en med sin metodiska läggning en väldigt noggrann forskning kring just ärftliga sjukdomar här på Kolalvön. Detaljerna kring det där känner jag inte till, men vi pratade om det. Okej, okay, så det fanns, han hade hittat att det fanns någon form av... Ja, han eftersom uppväxten var där för Anatoli, så är det ju sannolikt, så långt vågar jag väl sträcka mig, att han på något sätt var utsatt för möjligheten. Mm. Vet du vad det var för typ av sjukdom? Nej, det känner jag inte till. Och däremot så gjorde Lars-Olof Jansén
en mycket grundlig undersökning, och den finns nog där. Och jag vet inte om Anatoli fick del av den, men jag fick inte del av den. Men jag kände ju Lars-Olof väldigt väl. Vi seglade mycket tillsammans här i Östersjön. Och han fick fram alltså fakta kring det här som kanske kan ge lite ljus till Anatolis situation. Då stannar jag, tack. Ja, tack. När vi är ändå inne på det här sista så tänkte jag, som jag förstod det, rådmannen Jansén hade också en väldigt fin och bra kontakt med Anatoli. Ja. Ja, strax innan ska jag nämna någonting som förtydligar detta. Strax innan Lars-Olof gick bort så bad han mig ta hand om Anatoli. Ja. Mm. Och som jag förstår det så var det en, det var väldigt många år som de hade kontakten. Ja. Ja. Du, jag funderar på då den här utredningen. Lars-Olof Jansén, du säger forskare, det vill säga han lade ner mycket tid han på det här. Han var verkligen den forskande anden. Ja. Ja. Om det hade kommit fram att det fanns någon allvarlig sjukdom, tror du att Lars-Olof Jansén hade gått vidare med det och hjälpt Anatoli med kontakter? Absolut. Ja. Absolut. Han hade stort engagemang apropå detta för Anatoli. Mm. Sen tänkte jag, du sa att det fanns ett intellektuellt glapp mellan Anatoli och Mikael. Och så använde du ordet hantera. Kan du säga hur blev förhållandet mellan Mikael och Anatoli då? Hur behandlade Anatoli Mikael? Jag förstår frågan, men har ju inte möjlighet att nyansera mer än vad jag kan föreställa mig apropå deras olika karaktärer. Ja. Om du förstår vad jag menar. Ja. Ja. Det jag tänker på, det är, du använde två ord i de här polisförhören som jag tyckte på något sätt belyste det på ett bra sätt. Kommer du ihåg vilka ord? Nej. Nej. Om jag säger mästra, ja, och bemästra. Ja. Det känner jag igen att du jag gör det, va? Använder. Ja. Och det är det ett sätt att beskriva? Ja. Vi konstaterade, eller jag rättare sagt konstaterade, att det var ett visst intellektuellt glapp dem emellan. Mm. Och det gjorde att med den intuition som vi människor ofta har kring de här detaljerna så infann sig den här situationen att Anatoli kände att han kunde mästra, bemästra. Han kände sig överlägsen, han kunde mera. Ja, utan att jag kan nej, nu mer kan säga du inte svara så på det, så ska nej, du givetvis inte. Nej, utan, men jag kan ana. Ja. Du, får jag fråga, berättade Anatoli för dig att Mikael hade misshandlat honom? Förlåt, jag? Berättade Anatoli för dig att Mikael hade misshandlat honom? Nej, nej. Och det där är ju, det är bara fantasier. Det är helt uteslutet. Och det har blivit totalt klarlagt. Så att det, ja. Utan det enda som jag är intresserad av, det var om han berättade för dig. Nej. Det gjorde han aldrig, nej. För han naturligtvis visste att jag inte hade gått på det. Ja. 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 Det är helt. Så enkelt är det. Ja. Det. Hade Anatoli en omtanke om Mikael? Den frågan är först ställt nu till mig. Ja. Och
där kan jag inte svara med några exakta besked helt enkelt. Nej. Sen tänker jag på det här. Har du sett Anatoli när han agerar tillsammans med andra ungdomar? Ja, och ständigt. Ja. Ständigt. Och det var ju väldigt många. Han skötte alltså ledarskapet väldigt fint eftersom han var en duktig seglare teoretiskt och praktiskt. Ja. Rörlig i de här små optimistjollarna, om ni känner till dem. Ja, han har många kvaliteter. Han är en snabb i huvudet, intellektuell och så. Ja. Var det någon som ifrågasatte att han var ledare på jolleklubben? Nej. Nej. Inte vad jag vet alltså. Utan det var... Och jag var ju där i olika sammanhang väldigt nära ungdomarna och Anatoli. Ja. Och det var inget tvekan, han var ledare. Ja visst, i kraft av sitt kunnande på många sätt. Mm. Du, sen funderar jag på relationen mellan Anatoli och Leo. Visste du att det fanns... Nu känner jag här igen Leo. Men jag har bara träffat Leo, han kan bekräfta det kanske i andra sammanhang, på avstånd när jag var tillsammans med Bernt på kaféet i något slags ärende. Och det var väl... Så vi har aldrig haft något samtal eller någonting sånt, nej. Sa Anatoli till det att det var ett förhållande? Nej, det känner jag inte till överhuvudtaget. Nej. Är det något som du har fått reda på efteråt? Ja. Från vem då? Ett ögonblick här. Det var väl med... jag kan inte hennes namn. Kvinnan som fanns på kaféet och var inrymd där. Mm. Anja tror hon heter. Hon var på något annat förbund, va? Förlåt? Anja var väl på något annat förbund? Eller någon annan? Nej, jag vet inte. Nej, jag vet inte heller. Mörkhårig. Förlåt? Mörkhårig. Ja. Och Lise... Hon vittnade väl här, tror jag. Jag träffade henne på stan igår. Okej, Liselott Jansdotter Karlsson. Ja, just det. Ja. Det var hon som vittnade här. Ja. Mm. Det var det. Mm. Tack så du har. Tack. Inga frågor. Ja, tack. Ja, Bodhi, hur kände du Bernt? Eller känner Bernt? Ja, jag vill gärna säga den fina Bernt med alltså farfar då till Anatoli och pappa till Mikael. Och vi har trivts och trivs oerhört väl tillsammans. En rustik personlighet som har farit oerhört illa, eller far väldigt illa över vad som har hänt. Han la ju ner oerhört mycket av förhoppningar och omtanke kring Anatoli. Så att... farfar Bernt beskrev det för mig i ett förtroligt samtal att han har hamnat i ett mörker. Och det är väl... Har ni regelbunden kontakt du och ja, Bernt? Ja, vi dagligen alltså, ibland. Åtminstone en gång om dagen, telefon eller jag kommer hem till honom och sådär. Så vi känner varandra, har stort förtroende för varandra. Hur var Bernt som person innan allt detta hände? Han var väldigt alltså en märklig person med en bakgrund i att ta hand om ungdomar genom hela livet och har gjort oerhörda insatser för Optimistjolleklubben där, helt omissliga insatser. Och nu kan han inte då gå ner bara på området med tanke på vad som har hänt. Så att det är en djup tragik. Mm. Du har ju varit inne på det, men kan du säga något om hur mordet på Mikael har påverkat Bernt?
Ja, det var ju som jag nämnde här nu ett mörker som han berättade att han, alltså en slags förlamning av den mentala kraften, men kommit med tidsavståndet tillbaka, så att nu när vi pratar så kan vi till och med skratta tillsammans, och det är ju skönt. Tiden leker ju lite. Hur har det påverkat hans beteende och vardag, skulle du säga? Påverkat hans beteende? Ja. Ja, alltså den första tiden var ju rent förfärlig. Han var ju mer eller mindre mentalt stum. Och som jag nämnde, eftersom han hade satsat så mycket på Anatoli, så var det ju ett förfärligt mörker han hamnade i. Men han har ju en grundmurad mental kraft som nu han kan använda och kommer tillbaka. Och jag har ju följt det här, så att som jag nämnde, dagligen. Det gör att jag har förhoppning om att det kan bli i alla fall till en mer normal nivå. Men det kommer ju förstås att finnas i bakhuvudet allt detta. Har han varit ute bland människor och så? Han har nu börjat att handla, och han har ju oerhört fina vanor, så att han går i affär, men gör det på speciella tider så att han slipper att komma i kontakt med människor. Så det är väl i stort sett vi som kan tala med varandra, och han, vi trivs med varandra ju. Mm. Och hur var det innan då? Du sa att han har börjat handla nu. Hur har det varit innan? Ja, då var han totalt avskärmad och som sagt var stum. Så att det här var ju, ja, det är ju lätt att föreställa sig hur fruktansvärt det har berört honom. Och med avskärmad menar du i sin bostad då? Förlåt, vad sa du? Med avskärmad menar du i sin bostad då? Ja, just till och med det. Alltså, kontakten med andra människor fick vara minimal. Så att det var jag. Har ju varit han och jag här som genom gott kamratskap har varit tillsammans, så att säga. Mm. Ja, tack. Mm. Jag har en fråga. En fråga från advokat Hansson. Varsågod. Det var med anledning av advokat Widners frågor där om att Anatoli hade fungerat som ledare för andra ungdomar på seglingsklubben. Kan det stämma att det fanns ett formellt styrelsebeslut att han skulle vara ungdomsledare? Ja, kanske inte ett, det vet jag inte. Men det är ju en liten klubb, och det är ju en kamratskap i klubben, så att det var någonting som naturligt växte fram. Eftersom, som jag nämnt, hans både teoretiska och praktiska kunskap vad gäller segling. Och enligt Anatoli så bestämdes det på ett årsmöte att han skulle ha en roll som ungdomsledare. Om du tänker tillbaka, kan det stämma? Ja, det kan mycket väl stämma. Det kan mycket väl stämma, men jag känner inte till det. Okej, tack. Mm. Då är förhöret slut. Har du haft kostnader för att komma hit?